Tjena oss alla ute i sommarsverige. 4 juli idag. USAs nationaldag. Ja, vad hittar ni på för kul en sån här dag? Är ni på stranden kanske eller på museum? Det är tips kanske. Men de flesta tror jag ligger vid stranden, ja. Och lapar sol. Ja, det har ju verkligen varit högsommarvärme. Ja, och det ni ser bakom här, det är ju järnvägen där. Idag stod det ju den här Sörmlandsnytt, var det en tidning då som måste prenumerera på, ja. Att 2018 så kommer det rulla snabbtåg där, ja. Det säger kanske ingen nyhet, det gör det ju lite varstans. Det kallas för Svealandsbanan eller vad det var. Det stod i den här plaskan. Mm. Ja, jag är ute på mina promenixer. Och har som vanligt färdkost med mig, består av vatten, ja. Mm. Så är det. Ja, men ni får så bra där ute i sommarsverige. Var rädda av varandra och tänk på att dricka mycket i värmen. Vi synes. Häng med då.